Ja, ni som såg programmet förra veckan och kanske såg också rubrikerna dagen efter. Vi hade faktiskt en incident här i Let's Dance. Det var våran kameraman som snubblade när han skulle gå över den här sargen. Det såg faktiskt ganska otäckt ut. Exakt så här nämligen. Om du ger mig din hand, känner du när vi håller så här så får man liksom lite... Oj, gud! Ja, det är många naturligtvis som undrar hur gick det med våran kameraman. Och jag har glada nyheter. Det gick faktiskt utmärkt. Kom, Kalle, och visa upp det. Att du mår bra! Ja då, det ja. Fingret. Fingret gick lite grann. Ja, okej. Okay. Men det kunde ju gått riktigt illa. Det var en riktig vurpa, Kalle. Ja, det är helt otroligt. Men alltså, jag kan tänka, jag har jobbat här på Let's Dance i 11 år. Ja, det har du. Och det har inte hänt någonting liksom. Nej. Och så, när man minst anar här, då händer det så bara. Så smällde det bara till. Ja, blev du rädd, Kalle? Fruktansvärt. Det är klart du blev. Du, vad härligt att du i alla fall är med oss. Ja, tack. Minst 11 år till. Ja, ja. Kalle, du får gå och jobba igen. Ja, en applåd för Kalle. Filma de här tjejerna. Ja, filma på dig. Ja. Hörrni, när vi kommer tillbaka så ska Elisa och Ricka dansa. Och på scen står Lill Babs. Kvällen har bara börjat. Let's Dance. Jo då, vi är strax tillbaka.